Hej och varmt välkomna. Vi ska återigen gå in i skriften och studera Bibeln på djupet. Så om du har vänner som vill ta del av den här undervisningen så får du jättegärna vara med och förmedla det till dina vänner. Amen. Jag ska dela den här undervisningen på kanske 3-4 avsnitt. Det beror på hur långt jag hinner. Och jag ska liksom undervisa om vad Bibeln säger om sig själv. Bibelns ord består och Bibelns ord får inte ändras. Bibeln är inspirerad av Gud. Bibeln är lärans grund. Och Bibeln vittnar om Jesus. Bibeln är given för att läsas. Och sen kommer jag att undervisa kanske de sista avsnitten om Bibeln. Bibelns ord som är ljus i mörkret när du går igenom svåra tider. Och Bibelns ord renar och förvandlar. Bibelns ord är mat för själen. Bibelns ord ska bevaras i hjärtat. Bibelns ord förmedlar frälsningen. Så jag ska försöka att hjälpa de som kanske inte har fått begrepp om vad Bibeln är och vad Bibeln består av. Jag ska försöka fördjupa mig och undervisa om Bibelns roll i människan och varför vi har den här boken, den här Bibeln. Jag har många biblar här framför mig, men jag ska liksom förklara för er lite grann om hur Bibeln, vad den har för funktion. Bibeln alltså, jag ska dela den här undervisningen till, som jag sagt, till flera avsnitt, va? För jag kommer inte att hinna gå igenom allting, ett ganska djupt ämne. Alltså Bibeln består av bibliotek, det är 66 böcker. Och det är 39 böcker i Gamla testamentet och 27 i Nya testamentet. Skrifterna i Gamla testamentet fanns ursprungligen som separata bokrullar på hebreiska. När eller hur de först blev samlades till en stor bok vet vi inte riktigt. De 39 böckerna i Gamla testamentet har olika författare och olika stilar och kan delas i fyra huvudgrupper. Det första alltså lagen och sen historia och sen poesi och visdom och sen profetia består av alla profeter och sen har vi återigen historia och sen breven i Nya testamentet, va? Men om vi går in liksom bit för bit i det Gamla testamentet så första fem böckerna, Torah som det heter på hebreiska, det är lagen alltså. De fem Mose bokrullar och sen har vi historia, omfattar Guds folks historia från ingången till löftelandet och till det förlovade landet fram till återkomsten från Babylon. Och sen har vi poesi, fem böcker som handlar om poesi och visdom. Ordspråksboken, gåtor, liknelser, varningar och visdomsord. Och där har man inkluderat Job, Psaltaren och Ordspråksboken och Predikaren och Höga visan. Det är alltså fem böcker. Sen kommer profetian. Profetia som består av de här stora profeterna och så vidare. Amen. Och sen i Nya testamentet har vi 27 böcker. Jag går in på det så småningom. Men om du vill ta del av den här undervisningen så är det bra att koppla ihop med dina vänner. Om du vill veta vad Bibeln gör för nytta i mänskligheten och vad den kan göra för nytta i ditt eget liv. För alla människor har syndat och gått miste om Guds härlighet.
Men Gud lät alla våra synder drabba Yeshua HaMashiach, drabba Jesus Kristus som blev avlad av den helige ande, korsfäst och uppstod från de döda på den tredje dagen för att sitta på Faderns högra sida och för att mana gott för dig och mig. Amen. Så det spelar ingen roll vad du har begått för synder, vad du har för synder, så behöver du bara komma till Gud som du är. Du kan komma till Gud som du är och bikta dig, bekänna dina synder, så kommer du att få kärlek, förlåtelse, och Herren kommer att springa till dig och omfamna dig på vägen, va? Så du behöver inte fly från Gud, du behöver inte bli frustrerad och få dåligt samvete och bedöva ditt samvete med alkohol, med droger, med det ena eller det andra. Så många människor som röker och känner sig deprimerade. Jag gick till en tjej häromdagen när jag skulle köra min dotter till ridningen, och jag såg att hon rökte och mådde dåligt. Då sa jag så här: men du ser ut som att du har jättestora bekymmer, får jag ge dig en bibel, va? För den kan hjälpa dig. Ja, jag klarar mig ganska bra, sa hon. Ja, okej, det hoppas jag verkligen att du klarar det. Så det är jättemånga människor som har dåligt samvete, som har problem, som har bekymmer. Men Jesus säger: kom till mig alla ni som är tyngda av bördor och bekymmer. Jag ska skänka er vila. Amen. Så att det är jättemånga människor som inte vet vad Bibeln är för någonting. Och här tänkte jag gå kanske i 2-3 avsnitt, beror på hur lång tid jag har och hur stort intresse finns bland mina lyssnare. Vikten med det här, det är inte att jag ska bli liksom en stor filosof eller mästare, utan att det är Yeshua HaMashiach, att min Gud, min frälsare och din frälsare ska bli upphöjd och ärad. Jag tror att det är många som inte vet vad Bibeln är och vad den gör för nytta och hur den kan förvandla ditt liv. Vi går in här. Idag så har jag faktiskt predikat lite tidigare videoklipp. Så har jag predikat om andlig blindhet och andligt frukt. Så antingen du bär frukt i ditt andliga liv eller så har du totalt blindhet. Många människor som kallar sig för kristna fast de kan så här mycket om Bibeln. De har ingen relation med Gud, och en blind ledare kan inte föra en annan människa till ljuset, utan de faller båda två i gropen, va? Så om du inte har ljus i ditt liv när det gäller Bibeln, när det gäller Guds ord, så kommer du säkerligen, så lever du säkerligen i ett mörker och väldigt så här konstigt liv och komplicerat och fullt med bekymmer, problem, konflikter och så vidare. Men när du låter Herren sortera pusselbitarna i ditt liv och lägga alla pusselbitar på rätt plats, så kommer Herren att leda dig fram tills du möter honom i skyarna. Om du kommer att möta honom i skyarna, eller om du blir uppryckt, eller om du hinner dö och sen uppstår igen, den biten lämnar jag åt Herren. Amen. Så jag har delat den här undervisningen till, vi ska se, till flera avsnitt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ja, 11 avsnitt har jag delat den här undervisningen. Och om ni vill vara med så kan ni förmedla till era vänner och era nära och kära. För jag tror att det är många människor som kommer ta del av den här undervisningen. Ni kommer att må bra. Ni kommer att tacka Herren för att det finns en sån människa som mig som bjuder på det här gratis, va? Vill du vara med och bidra med en slant till mig, så kan du swisha på 0707928425. Så du behöver inte gå på teologiska högskolan, eller du behöver inte gå på bibelskolan. Du har gratis undervisning här och nu. Så som sagt, om du vill swisha och ge en gåva till 0707928425. Gud välsigna dig, det är upp till dig. Men Herren älskar en glad givare. Amen, Herren älskar en glad givare, återigen. Halleluja. Ja, vi går in här på det här första avsnittet, att Bibelns ord består.
Guds ord består och det kommer att förvandla ditt liv. Det kommer att bygga upp dig, det kommer att lyfta upp dig ifrån dynga, ifrån leran där du har kämpat själv i ett djupt hål, va? Om du går in och bestämmer dig att fatta ett beslut att följa Herren av hela ditt hjärta och hela din själ, så kommer Herren att lyfta upp dig. Om du slår upp i det gamla testamentet, i första konungaboken, så ska vi se. Vi ska studera skriften här tillsammans och fördjupa oss och gå in på djupet och se vilka äventyr vi kommer att uppnå med det här. Jag tror att du kommer att må toppen, alltså, efter den här undervisningen och den här, vad ska man säga, ja, vi kallar det för life Bible School, Bible School, life Bible School. You will enjoy it and you will appreciate it and you will thanks God after we are finished with this. Du kommer tacka Herren efter när vi är avklarade, avslutade med den här undervisningen. Amen. Halleluja. Varmt välkomna allihopa. Det är vissa ansikten som jag känner igen. Jag älskar er och ni är fantastiska. Tack för att ni är med. Tack för att ni uppmuntrar mig. Tack för att ni inspirerar mig. Tack för att ni sprider det här till era nära och kära. Till alla vänner. För jag tror att alla människor behöver höra Guds ord. Amen. Vi går första konungaboken. Kapitel 8 och vers 56. Om du har din bibel framför dig så kan du slå upp det. Det står någonting intressant här. Halleluja. Tack kära Jesus. 56. Ja, 8 och 56. Amen. Välsignad var Herren som har givit sitt folk Israels ro. Alldeles som han har sagt, ingenting har uteblivit av allt det goda som han lovade genom sin tjänare Mose. Halleluja, underbart att Guds ord som har gått i generation efter generation, och det var Guds befallning till Mose att man ska notera, man ska skriva ner Torah, lagen, Herren har inristat på stentavlorna och förvarades in i tabernaklet, i kistan. Men att Gud också lät Mose att skriva alla dessa lagar på skinn, alltså djurpapper, alltså djurskinn, och föra vidare lagen till kommande generationer, till Yeshua och så vidare. Så man förde alla dessa lagar vidare. Det underbaraste med det judiska folket, att man håller lagen och man håller det här levande. Den bibeln som du har mellan dina händer, den är skriven av gamla människor som har varit trofasta och trogna. Och de har noterat allt vad Herren har gjort. Så du vet vem du är. Du vet din historia, hur du kom till. Du vet din presens, vad Bibeln kan göra för dig idag. Och du vet din framtid i Johannes uppenbarelse, vad Gud har för planer för dig i framtiden. Amen. Så att den här boken som du har i dina händer, den berör ditt liv. I det förflutna, den berättar för dig om dina förfäders historia. Den berättar för dig hur du bör leva ditt liv idag. Alltså instruktionsboken som hjälper dig att handskas med livets alla problem och alla konflikter. Och samtidigt, om du är beroende av Bibeln och Torah och studerar den, då kommer du bli som psalm 1 som säger så här: salig är dem som har sin lust i Herrens lagbok, som betraktar och begrundar en dag och natt. De ska vara som planterat träd som är planterat vid vattenbäckar, som bär sin frukt i rätt tid och dess blad aldrig vissnar. Om du är den människa, så kommer du att vara som det här trädet som är planterat vid vattenbäckar, som bär sin frukt i rätt tid och dess blad aldrig vissnar. Alltså du kommer att bära frukt dag och natt, varje dag. Människor kommer att undra. Det är någonting med dig. Det är någonting med dig. Det är en styrka, det är en inspiration, det är glädje, det är kärlek, det är frid. Det är någonting som inte jag greppar, som inte jag kan ta. Då kan du berätta för en
att allt som du har du fått genom Yeshua HaMashiach, har du fått genom Jesus Kristus. Jag läser den här, den ingår inte psalm 1, den ingår inte i min undervisning angående det här ämnet om Bibeln, men jag vill bara liksom krydda på, jag vill liksom krydda på med, så att det blir som grekisk sallad här, va? Liksom mixad med feta ost och lite goda bibelverser och sådär. Salig är den som följer, är den som inte följer de ogodaktigas råd och inte går på syndares väg eller sitter bland bespottare. Alltså du är en salig människa som inte spenderar ditt liv och din tid med människor som föraktar Bibeln, som föraktar Gud, utan har sin glädje i vers 2, psalm 1, vers 2, utan har sin glädje i Herrens undervisning och begrundar hans ord dag och natt. Han är som ett träd planterat vid vattenbäckar, vilket bär sin frukt i rätt tid och vars blad inte vissnar. Allt vad han gör lyckas väl. Om du har misslyckats i ditt liv hittills, så behöver du begrunda Bibeln, skriften. Du behöver fördjupa det. Du behöver kasta dig som en simmare ner i djupet, på djupet alltså, gräva guld ifrån den här Herrens lagbok som du har mellan dina händer. Så du kommer att vara som ett träd planterat vid vattenbäckar, vilket bär sin frukt i rätt tid och vars blad inte vissnar, aldrig vissnar. Allt vad han gör lyckas väl. Så om du vill vara lyckosam människa och lycklig, så behöver du ödmjuka dig och behöver söka Herren av hela ditt hjärta. Amen. Gå med mig när du ändå har boken eller Bibeln öppnad i Psaltaren. Gå med mig i psalm 119 och vers 89. Halleluja, tack kära Gud. Amen. Det är lammet på hebreiska. För evigt Herre står ditt ord fast i himmelen. Amen. För evigt Herre står ditt ord fast i himmelen. Från släkte till släkte varar din trofasthet. Du har grundat jorden och den består. Alltså, Guds ord bevaras ifrån generation till generation. Tänk, ifrån den tiden Mose existerade på den här planeten och alla gamla profeter tills idag. Tänk hur många generationer som har fötts, som har kommit till den här världen. Hur många generationer som har förgått, som har dött. Dina nära och kära som har dött. Och du kommer kanske så småningom att lämna den här jordiska. Men den här boken, den här Bibeln, den här Torah, den här Herrens lagbok kommer att bestå för evigt. För evigt Herre står ditt ord fast i himmelen. Amen. Spring med mig till Jesaja kapitel 40 vers 8. Halleluja, tack kära Jesus. Amen. Jag säger det här återigen. Du behöver inte betala bibelskola eller teologiska högskolan. Du kan få en gratis undervisning. Men som sagt, jag har ingen inkomstkälla. Om du vill bidra med en slant, så har du mitt telefonnummer på 0707928425. 0707928425. Vill du ha kontonumret till Handelsbanken, så kan du kontakta mig på privat meddelande. Amen. Vi slår upp Jesaja kapitel 40 och vers 8. Vi ska se vad det står där. Halleluja. Det står: gräs torkar bort, blomster vissnar, men vår Guds ord förblir i evighet. Jag upprepar det här. Gräs torkar bort, blomster vissnar, men vår Guds ord förblir i evighet. Amen. Om du köper blommor till dina nära och kära, så kommer de förr eller senare att vissna och de hamnar bland soporna eller kastas bort. Gräset växer. Och det har lång tid på sig att växa. Men det torkar bort. Men Guds ord förblir för evigt. Amen. Flytta med mig till Nya Testamentet. Om du har din Bibel med dig, så flyttar du med mig till Matteus. Kapitel 5, vers 18. Vi ska se vad det står där. Halleluja. Tack kära Gud. Amen säger jag er. Innan himmel och jord förgår, skall inte en enda bokstav, inte en enda prick i lagen förgå förrän allt har skett. Alltså säger Jesus, ingenting kommer att försvinna ifrån den här lagboken som du har framför dig, först allt går i uppfyllelse. Alltså de här
profetiska profetior som finns i Bibeln. De finns för dig och mig. Och det är ingenting som kommer att försvinna förrän allting går i uppfyllelse. Gud väntar tålamodig på att du ska vända om i ditt hjärta. Herren älskar dig så mycket. Han vill inte att du ska förgås. Det är därför han ger dig chans på chans. Och sänder sina profeter, sänder sina lärare, sänder sina evangelister, sänder sina herdar, sänder sina lärare, sänder sina apostlar. För att gång på gång påminna dig om att ditt liv är tomt om inte du kopplar ihop med Gud. För du, precis som jag brukar säga till folk, vad har din fina, dyra mobiltelefon för nytta? Vad gör den för nytta om inte du kopplar på elkontakten och laddar den så att du använder innehållet, alla appar och all kunskap som finns i Bibeln? Samma sak om du inte kopplar ihop med Gud genom att du låter Herren flytta in sin ande i dig, så är du vilse. Du är som den här förlorade sonen och du har gått bort, som han säger i Jesaja. Alla har gått bort, alla som vilsna får gått, var och en har gått sin egen väg. Om du filosoferar på det här att det är så många människor, om du frågar om det här Guds existens, om Bibeln och livets spännande frågor och gåtor, så kommer du att märka att alla människor filosoferar på sitt eget sätt. Och där består det här i kapitlet i Jesaja 53. Att alla vi har gått vilse som får. Var och en filosoferar och försöker hitta sin lösning på människans existens. Gåtan, varför du finns, varför jag finns. Men jag kan tala om det för dig, att du finns för att Gud har bestämt att du ska finnas. För Gud älskar dig och Gud har en plan för dig. Gud har en plan för ditt liv. Amen. Gud har en plan för ditt liv. Du finns här för ett syfte. För innan din pappa och mamma flörtade med varandra, så har Gud bestämt och skrivit alla dina dagar i livets bok. Om du flyttar med mig till Matteus kapitel 24, vers 35. Nu ska vi se. Ja, just det. Jo, men jag läste det förresten. Himmel och jord ska förgå, men mina ord ska aldrig förgå. Om du flyttar till Johannes evangelium, kapitel Johannes evangeliet, kapitel 10 och vers 35. Jag har skrivit här på det här kladdpappret här till vänster om kapitel 10 och vers 35. Vi ska se vad det står där. Halleluja. Underbart. Det står så. Om han nu kallar den som fick Guds ord för gudar, och skriften kan inte göras om intet. Jesus svarade dem, står det inte skrivet i er lag, jag har sagt att ni är gudar. Hur kan ni då säga till honom som fadern har helgat och sänt till världen, du är hedar därför att jag sa det, jag är Guds son. Alltså när du får in Guds ande i dig, du är du Gud med ett litet g. Du är inte en Gud som är i samma position som fadern, sonen, den helige ande, utan du är Gud, för du, hela gudomligheten har flyttat in i dig. Men det betyder inte att du ska bli högmodig och kaxig och stolt och arrogant, utan du är Gud med ett litet g. Halleluja, underbart Andreas, jättekul att du är med, fantastiskt kul att se dig. Det var länge sedan, broder, en gammal arbetskamrat till mig som körde buss tillsammans med mig. Halleluja. Vi går till Hebreerbrevet. Hebreerbrevet kapitel 6 och vers 18. Halleluja, tack kära Jesus. Amen. Toda lecha Adonai Elohim. Det där förstod du inte, det är lite hebreiska mellan varven här. Amen. Vi slår upp i Hebreerbrevet. Vers var det kliar i näsan på mig. Det är någonting som retar mig. Amen. Hebreerbrevet kapitel 6 och vers 18. Så skall vi genom två orubbliga uttalanden i vilka Gud omöjligt kan ljuga, få en kraftig uppmuntran vi som har sökt vår tillflykt i att hålla fast vid det hoppet vi äger. I det hopp har vi ett tryggt och säkert själens ankare som står innanför förlåten. Dit Jesus för vår skull gick in och öppnade vägen för oss när han blev översta präst för evigt, en sådan som Melkisedek. Amen.
Så Jesus har med sitt blod rivit förlåten som skiljer det heliga och det allra heligaste. Det allra heligaste var bara översta prästen som hade kahanot, kallelse på sitt liv, alltså kohen, en präst som kunde gå in där, översta prästen som kunde gå in och utföra det som man en gång om året man gjorde under Pesach. Man offrade blod, så varje familjefar var tvungen att offra blod, köpa lamm, liksom bockar, duvor, höns och så vidare. Och det skulle bero på vad du ägde, vilket tillstånd du hade och så vidare. Och då Gud ville sätta stopp för det här gamla förbundet, för människor blev beroende av att synda. Och sen en gång om året så tänkte de att det här var enkelt att få Guds nåd över mig. Då kan jag liksom köpa lamm och så kan jag offra under Pesach och så kan jag fortsätta att synda. Men Gud sa så här, eftersom ni har brutit mot mina lagar och stadgar så kommer jag att förnya mitt förbund genom att sända Messias som kommer att ta världens synder på sig. Och det hände så att Maria blev avlad av den helige ande. Och hon fick bära sonen Yeshua HaMashiach i Betlehem. Och han gick in i Jerusalem under Pesach och så sa han till dem: den som tror på mig, tror på han som har sänt mig. Jag och Fadern är ett. Amen. Så vi liksom förstår att Jesus har blivit stötesten för många människor. De som inte vill tro på honom. De vill hålla tradition bara för att de vill behaga det traditionella, behaga sina nära och kära. Men när du bär ditt kors och när du följer Jesus så kommer du att bli utstött av din egen familj, av dina nära och kära, närliggande människor i din släktskap. De kommer tycka att du är hjärntvättad, att du är fanatiker och så vidare. De kommer stötta bort dig, de kommer säga så här: prata med mig om vad som helst, men prata inte med mig om Jesus. För när du blir pånyttfödd, när du flyttar Gud i dig, och det var det som Israel inte kunde tolerera, att Jesus han försökte rikta allas uppmärksamhet mot himmelen, mot Fadern, inte mot det här jordiska traditionella offrandet och templet, va. Men jättemånga människor som ville hålla kvar det här liksom traditionella, religiösa. För vi människor, vi älskar det religiösa. Vi vill hellre, vi tycker att det är så bekvämt att sträva efter lagar och stadgar än att leva ett rent, rättfärdigt liv på grund av hans nåd och hans rättfärdighet. Amen. Nu flyttar jag till nästa kapitel, och det är Bibelns ord som inte får ändras. Om du slår femte Mosebok i Gamla testamentet, vi sa att de fem Moseböckerna som handlar om lagen. Om du öppnar din bibel, om du har din bibel med dig. Om du inte har en bibel med dig så kommer jag slå dig på fingrarna. Nej, jag skojar bara. Om du har din bibel med dig så kommer jag att citera några bibelcitat till dig. Femte Mosebok kapitel 4. Du kan uppmuntra mig ibland genom att skicka tummen upp eller ett hjärta, eller liksom visa mig att du njuter av den här undervisningen och att du uppmuntrar mig samtidigt. Halleluja. Femte Mosebok kapitel 4 och vers 2. Ni ska inte lägga något till det som jag befaller er och inte ta något därifrån, utan håll Herrens er Guds bud som jag ger er. Halleluja. Om vi läser ifrån vers 1 kapitel 4, så när Herren befaller Mose om att lyda hans ord och lyda hans stadgar. Och nu Israel, lyssna till de stadgar och föreskrifter som jag vill lära er att följa, så att ni må leva och komma in och ta i besittningen det land som Herren era fäders Gud vill ge er. Ni ska inte lägga något till, observera, ni ska inte lägga något till det som jag befaller er och inte ta något därifrån, utan hålla Herrens Guds bud som jag ger. Halleluja, amen. Underbart.
då går vi vidare i Ordspråksboken kapitel 3. Förlåt, Ordspråksboken kapitel 30 och vers 6. Halleluja, underbart. Jag njuter av det här. Det känns som att jag får själv liksom andlig mat, och då får jag liksom, jag blir ganska salig. Det är därför jag är busschaufför, så jag lägger alltid så här högre växel. Ju mer anden och smörjelsen är över mig, så lägger jag högre växel. Andreas vet vad jag pratar om. Jag brukade köra ganska fort. Och om du håller med mig, Andreas, så kan du bara visa tummen upp eller visa tecken på att du håller med mig. Halleluja. Ordspråksboken kapitel 30 och vers 6. Amen. Halleluja. Ja, just det, han håller med mig. Underbart. Lägg ingenting till hans ord så att han beslår dig med lögn. Allt Guds ord, jag läser från vers 5. Allt Guds ord är rent från slagg. Han är en sköld för dem som tar sin tillflykt till honom. Lägg ingenting till hans ord så att han beslår dig med lögn. Allt Guds ord är rent från slagg, alltså från stenar och grus och allt orent, allt som inte är agg, allt som är torkade grus eller gräs och växter. Guds ord är så sköna och tillfredsställande för själen och anden. Flytta med mig andra Korinthierbrevet i Nya Testamentet, Korinthierbrevet kapitel 4 och vers 2. Halleluja, förlåt att jag kör lite fort här, för att jag tänkte hinna med så långt jag hinner, och sen innan mina barn kommer, för då jag sitter i köket, så det kommer kanske bli lite stökigt. Andra Korinthierbrevet kapitel 4 och vers 2, det står så här: vi har avsagt oss allt hemlighet och skamligt och använder inga knep. Vi förfalskar inte Guds ord utan lägger öppet fram sanningen. Anbefaller oss själva inför Gud åt varje människas samvete. Halleluja! Amen! Jag säger bara amen till det här. Alltså, vi har avsagt oss allt som är hemligt och skamligt och använder inga knep. Vi förfalskar inte Guds ord utan lägger öppet fram sanningar och anbefaller oss själva inför Guds ord, Gud åt varje människas samvete. Det är ditt beslut om du vill följa Gud efter den här undervisningen eller inte. Vet du, förr i tiden under katolska kyrkan så kedjade man fast jättestora biblar med kättingar, kedjor vid altaret. Och det var inte så många som kunde latin, man kunde inte läsa latin. Det var bara prästerna som kunde läsa, och då kunde de citera massa lögner för folket. Folket blev fattigare. Man skulle köpa de här förlåtelsebreven och man offrade pengar. Och till sist så hade man inga pengar att offra till prästerna om man skulle bikta sig. Och man måste betala för att man skulle få den här förlåtelse. Breven ifrån prästerna i den katolska kyrkan, och folket blev fattigare och fattigare, och kyrkan blev rikare och rikare. Jag pratar om den katolska kyrkan, och ända fram till Martin Luther som kom med den här, vad kallas det, reformationen, när han spikade fast de 100 punkter på den katolska kyrkan och sa så här: ja, Martin Luther protesterar mot det och det och det och det och det, och det blev konflikt. Det protestantiska folket som följde efter Martin Luther började öka i antal, och de tyckte att Martin Luther, han sa att alla människor ska kunna läsa sina biblar, ska kunna skaffa sig kunskap och bli beroende av den heliga ande. De ska inte vara beroende av präster eller påven som ska delegera dem och tala om för dem hur de ska leva sitt liv. Och det blev stort krig i hela Europa. Det pågick, jag vet inte om det var 30 år eller sådär. Jättemånga människor som miste livet och så vidare. Men Gud har gett dig din rätt att läsa din bibel och begrunda den. Och ta reda på om jag sitter här och ljuger för dig. Det är din skyldighet att sortera. Det är därför jag ger dig alla dessa bibelverser, så att inte jag sitter och ljuger för dig. Det är din skyldighet att söka dessa bibelställen och se att jag inte hittar på någonting
vi har läst det från andra Korinthierbrev. Vi har avsagt oss allt hemlighet och skamligt och använder inga knep. Vi förfalskar inte Guds ord utan lägger upp ett framsanningen och anbefaller oss själva inför Gud åt varje människas samvete. Du kommer att döma mig när du märker vad det är för frukt jag ger dig, vad det är för undervisning, om det går i linje med Guds ord, om det är begrundat och baserat på Guds ord, eller om jag kan du spara filmen till din sida. Amen. Det kan du göra. Halleluja. Halleluja. Tack kära Jesus. Ja, amen. Vi ska ta det där sen, Peter. Amen. Vi går in i andra Petrus 3:16. Halleluja. Jag behöver bägge händerna för att bläddra. Amen. Andra Petrus 3:16. Halleluja. Tack kära Jesus. Kapitel 3:16. Vi ska se vad det står där. Det står någonting intressant. Det står: och så gör han i alla sina brev när han talar om detta. I dessa brev finns en del som är svårt att förstå och som okunniga, obefästa människor förvränger till sitt eget fördärvar istället. Något som också sker med de övriga skrifterna. Jag läser ifrån kanske kapitel, alltså 3:14. Så ni förstår kopplingen. Vad Petrus säger i sitt andra brev, kapitel 3:14, säger han så här. Amen. Därför mina älskade, eftersom ni väntar på detta, gör allt ni kan för att leva i frid, rena, oförvittliga inför honom, och räkna med att vår Herren och med att vår Herres tålamod tjänar till er frälsning. Så har också vår älskade broder Paulus skrivit till er enligt den vishet som han har fått. Och så gör han i alla sina brev när han talar om detta. I dessa brev finns en del som är svårt att förstå och som är okunniga, obefästa människor förvränger till sitt eget fördärv, något som också sker med de övriga skrifterna. Alltså Petrus, han betygsätter Paulus, att Paulus var inspirerad av Gud. Och han har skickat massa brev, skrivit massa brev. Men det finns falska lärare som försöker förvränga sanningen om Jesus. Och försöker lägga liksom lock och göra människor religiösa, att de behöver omskära sig. Och göra det ena eller det andra och komplicera saker. Men Guds ord är så enkelt. Du behöver bara komma till Herren som du är. Och du kommer att få förlåtelse för dina synder. Och kommer den heliga ande och flyttar in i ditt hjärta. Om du vänder om i ditt hjärta. Alltså från djupet av ditt hjärta. Flytta med mig, älskade vän, i Johannes uppenbarelse kapitel 22, vers 18. Halleluja, tack kära Gud. Kapitel 22, vers 18. För var en som hör profetians ord i denna bok betyger jag, om någon lägger något i dessa ord skall Gud på honom lägga de plågor som det står skrivet om i denna bok. Om någon tar bort något ifrån de ord som står i denna profetias bok skall Gud ta ifrån honom hans del i livets träd och i den heliga staden som det står skrivet om i denna bok. Amen. Han som betyger detta säger: ja, jag kommer snart. Maranata, amen. Kom Herre Jesus. Herrens Jesu nåd med er alla. Alltså det finns jättemånga som försöker påstå att den här Bibeln är förvrängd. Det finns jättemånga människor som utövar sharia lagar från Mellanöstern. Kanske de kallas för islam eller muslimer. De påstår att den här Bibeln som vi har mellan våra händer, den är förvrängd. Det stämmer inte. Utan den här Bibeln som du har mellan dina händer, den är skriven under 1500 år utav olika profeter, olika apostlar, olika lärjungar under olika tidsåldrar. Men det som är fantastiskt med den här lagboken som du har i din hand och det som kallas den heliga boken, Bibeln, att den har den roman som har en stat,
Bereshet på hebreiska, i begynnelsen i Gamla testamentet, första Mosebok, första lagboken som Gud gav, alltså först i begynnelsen, alltså första Mosebok, och sen avslutar Gud Bibeln med att vill informera dig om vad du ska tillbringa din evighet. Och då har du Johannes uppenbarelse, och då säger Herren genom den heliga ande som ryckte, vad heter han, Johannes lärjungen, den yngste lärjungen som blev utvisad till Putmos, en ö i Grekland. Han sa till honom, anden och bruden säger till församlingarna, och förvarnade honom att berätta för alla människor i framtiden att de, när de betyger, när de läser den här profetians ord i den här lagboken, den här boken som du har i dina händer, de får akta sig att lägga till någonting eller tar bort någonting från det. För om de lägger till någonting till det, då kommer Herren att lägga plågor över deras liv och förbannelser, det som stod i den här Bibeln, när man lyder och inte lyder. Och det ni ska akta er för att ni ska ta bort ett enda ord eller förvränga. Jag kan som avslutningsvis till den här första undervisningen, så kan jag faktiskt läsa någonting från femte Mosebok i lagboken. Jag vill berätta för dig hur viktigt det är att du lyssnar. Samuel, kan du dämpa lite? Jag håller på live här. Om du lyssnar, jag läser ifrån femte Mosebok kapitel 28. Om du lyssnar till Herrens, din Guds röst, genom att noggrant följa alla hans bud som jag idag ger dig, så ska Herren, din Gud, upphöja dig över alla folk på jorden. Och alla dessa välsignelser ska komma över dig och nå fram till dig när du lyssnar till Herrens Guds röst. Lyssna här på mig, älskade vänner, ni som älskar Gud, om ni vill vara välsignade. Det här behöver du meditera över i femte Mosebok kapitel 28. Lydnad som leder till Guds välsignelse. Låt det här vara ett med dig. Bli ett med din själ, med ditt hjärta, med dina tankar. Lyssna på mig. Välsignad ska du vara i staden och välsignad ute på marken. Välsignad ska ditt moders livs frukt vara och din marks gröda. Din boskapsföder, din nötboskapskalvar och lammen i din jord. Välsignad ska din korg vara och välsignad ditt baktråg. Välsignad ska du vara när du kommer in och välsignad ska du vara när du går ut. När dina fiender, när djävulen attackerar dig och dina fiender reser upp mot dig, lyssna noggrant här, ska Herren låta dem bli slagna inför dig. På en väg ska de dra ut mot dig, men på sju vägar ska de fly för dig. Herren ska befalla sin välsignelse att vara med dig i dina förråd, och allt vad du företar dig, han ska välsigna dig i det land som Herren din Gud ger dig. Herren ska upphöja dig till ett heligt folk åt sig, så som han med ed har lovat dig, som du håller Herre, om du håller Herrens din Guds bud och vandrar på hans vägar. Och alla folk på jorden ska se att du är uppkallad efter Herrens namn, och de ska frukta för dig. Herren ska ge dig överflöd av allt gott. Barn avkomma från boskapen och gröda på marken i det land som Herren med ed har lovat dina fäder att ge dig. Herren ska öppna för dig sitt rike förrådshus, himmelen, för att ge regn i rätt tid åt ditt land och välsigna alla dina händers verk. Du ska ge lån åt många hedningar, men själv ska du inte låna av någon. Herren ska göra dig till huvud och inte till svans. Du ska endast vara över och aldrig vara under. Om du lyssnar till Herrens, din Guds bud som jag idag ger dig, för att du ska hålla och följa dem. Vik inte, lyssna här.
Vik inte i vers 14, vik inte vare sig till höger eller vänster från något av alla de bud som jag idag ger dig, så att du följer andra gudar och tjänar dem. Tyvärr så har mänskligheten på den här planeten, jorden, har skaffat sig massor med avgudar, massor med ideologier, massor med filosofier, massor med falska lärare och massor med falska förkunnare. Men Herren säger, om ni vänder tillbaka till mig så kommer ni att bli välsignad. Om ni lyder Herren din Guds röst, då kommer du att bli välsignad in i staden, och du kommer att vara välsignad när du lämnar staden. Det, om du läser i psalm 121, Herren Israels Gud, han vakar över det. Han bevarar din ingång och din utgång från och med nu till evig tid. Herren ska inte låta din fot vackla. Han ska skydda dig, och på alla dina vägar ska du vara beskyddad och välsignad. Han är med dig, så du behöver inte liksom frukta, men du behöver vända om. Jag brukar säga till människor, precis ni som kör buss eller bil, det finns servo förhoppningsvis i din bil eller bussen. Och då kan man styra väldigt lätt när du hamnar i vänzon, i vägskäl, när du kör in och du har bara dyker framför dig. Eller väggen framför dig. Du fortsätter inte att köra in ända in i väggen. Utan du behöver verkligen använda ratten och börja styra tillbaka 180 grader och vända om. Så när Petrus och Johannes predikade på pingstdagen, då fick de åhörarna, de fick så här dåligt samvete. Varför det? Jo, för att de fick höra att den Messias, Yeshua, Jesus Kristus, har de valt att bli korsfäst. Och de ville befria Barabbas som var mördare. Låt mig läsa lite till dig. Halleluja. Ja, alltså Petrus, det kan du läsa om. När de hörde detta, alltså från Apostlagärningarna kapitel 2 vers 37, när de hörde detta högde till i hjärtat på dem. Idag så hoppas jag, när jag predikar, så hoppas jag att det hugger till i ditt hjärta och du frågar mig, vad bör jag göra, vad borde jag göra? Du bör vända om tillbaka, så som Petrus och Johannes, när de predikade, Petrus predikade på pingstdagen, så när de hörde detta högde till i hjärtat på dem, och de frågade Petrus och de andra apostlarna, bröder, vad ska vi göra? Och det som jag vill komma fram till, när du hamnar i vänzon, när du hamnar i att du är på väg att köra in i väggen, så behöver du fråga Guds man, Guds kvinna, fråga, vad ska jag göra? Det är bra start på livet, min vän. Det är bra start på livet när du känner dig frustrerad, när du känner dig maktlös, kärlekslös, hopplös, vilsen. Då är det bra att du frågar, vad ska jag göra? Amen. Så de frågade Petrus, Johannes och de andra apostlarna. Då svarade Petrus svarade dem, det kan du läsa om i Apostlagärningarna kapitel 2, vers 38. Omvänd er och låt er döpas i Jesu Kristi namn, så att era synder blir förlåtna. Då skall ni få den heliga ande som gåva. Halleluja! Alltså Gud, när du spyr ut, när du vänder om ifrån dina onda gärningar och vänder om, som jag beskrev och jag gav dig parallella liknelser med den här bilen och ratten på bussen, att du vänder om, du vänder bussen, du vänder bilen, du märker att du har vandrat fel hela ditt liv, då vänder du tillbaka till Gud och säger, Gud, förlåt mig, jag har vandrat fel. Då säger Petrus, omvänd er och låt er alla döpas i Kristi namn, så att era synder blir förlåtna. Då skall ni få den heliga ande som gåva. Tänk att Gud delar den heliga ande, den tredje enheten i själva gudomligheten. Det är den guden som består av Fadern, Sonen och den heliga ande. Så Fadern lämnar eller skickar den heliga ande att vara ett sigill, att han stämplar dig på din panna. Omskär dig inte med fysisk omskärelse som man gjorde förr i tiden. Man klippte liksom, man omskärde små pojkar, va? Utan här vill Gud omskära
omskära ditt hjärta. Gud vill omskära dig. Gud vill sätta sitt sigill på din panna. Att du har, att du till, har tillhörighet. Du är Guds tillhörighet. Du är hans egendom. Han äger dig. Han är din pappa. Han strider för dig. Precis som vi läste i 5 Mosebok kapitel 28. Att om du vänder om från djupet på riktigt. Inte sådär liksom en dag med Gud och 10 dagar emot Gud i världen, utan du vänder ifrån djupet av ditt hjärta, kommer du att lyckas i alla dina livsdagar. Amen. Du är här för ett syfte. Gud älskar dig. Om du inte tror på mig att du är skapad för ett syfte, så kan du läsa Psalm 139. Halleluja. Gud älskar dig. Han är med dig. Han strider för dig. Han hjälper dig. Han kommer att hjälpa dig genom den här mörka, mörka tunneln som du kanske går igenom. Den prövning som du går igenom och du kämpar i din egen kraft. Och då kan du vara som kung David när han sjöng på harpa till Herren i Psalm 23. Då sa han så här: Herren är min herde, mig skall intet fattas. Han låter mig vila på gröna ängar. Han för mig till vatten där jag finner ro. Han vederkvicker min själ. Han leder mig på rätta vägar för sitt namns skull. Om jag och vandrar i dödsskuggans dal fruktar jag inte ett ont. Du är med mig, din käpp och stav, de tröstar mig. Du bereder för mig ett bord i mina ovänners åsyn. Du smörjer mitt huvud med olja och låter min bägare flöda över. Godhet allenast och nåd skall följa mig i alla mina livsdagar. Och jag skall återigen få bo i Herrens hus i vänligen. Halleluja! Det är så underbart. Amen! Det här är alltså ett löfte för dig att du kommer att finna ro. Herren kommer att föra dig till vatten där du finner ro. Din själ kanske är orolig. Du kanske är liksom sådär frustrerad, confused, förvirrad, problem runt omkring dig. Men saliga är människor som har sin starkhet i Herrens lagbok, eller så i Herrens stadgar. De vilkens håg står till dina vägar. När de vandrar genom Tåredalen gör de det rik på källor, och höstregnen följer dem med välsignelse. Det kan du läsa i Psaltaren 84. Halleluja! Herren är med dig. Herren hjälper dig. Och på alla dina vägar vill han vara förtrogen. Amen. Underbart. Hoppas att vi har fått lite begrepp om vad Bibeln handlar om. Fantastiskt. Jag hoppas att du har fått nytta av den här undervisningen. Jag kommer att fortsätta med den här undervisningen. Och jag kommer att dela den. Jag ska bara ta en kopp kaffe eller te så jag får liksom lite energi här och förbereda mig för nästa avsnitt. Jag vill att du förmedlar det här till dina nära och kära lite senare. Kanske om vi säger klockan 10 så ses vi igen till nästa lektion. Nu har vi gått igenom Bibelns ord som består och Bibelns ord som får inte ändras. Vi ska se vad är Bibeln, vem har skrivit Bibeln, och Bibeln är inspirerad av Gud. Vi ska gå på djupet. Jag älskar er mina vänner, ni är fantastiska. Tack för att ni är med mig. Tack att ni hjälper mig. Jag upprepar det här igen, jag vill inte vara tjatig. Jag gör det här helt gratis. Så om du vill bidra med en slant, en gåva, så kan du göra det och swisha din gåva till mig på 0707928425, 0707928425, eller om du går in på Handelsbanken 825-183-308, 825-183-308 på Handelsbanken, och clearingsnummer 6160. Jag har inte haft jobb sedan 2016 på grund av det ena och det andra. Pratar mycket om Jesus och Sverige håller på att bli islamdominerat.
och människor som inte liksom ger tillfälle till kristna och judar att existera i det här landet. Och då har man avskedat mig. Därför så vill jag att du hjälper mig och stödjer mig med din kärlek och din omsorg och din gåva. Gud välsigna dig. Klockan 10 ses vi igen och då ska vi fortsätta bibelstudiet. Ta reda på om Bibeln är inspirerad av Gud eller inte. Jag älskar dig som sagt och jag uppskattar att du är med och tittar och lär dig. Ta del av den här undervisningen, skicka vidare, förvarna eller informera dina vänner om att det kommer att bli mer undervisning klockan 10. Jag ska dricka lite te och se om min undervisning här och så ses vi igen om en halvtimme förhoppningsvis. Vi hörs, ha det så gott. Hej då, shalom lehitrot.